Hallå där! I den här videon så tänkte jag prata om julklappar. Och hur man lyckas med att ge bort lyxiga julklappar utan att bränna så mycket pengar som man faktiskt skulle kunna ha gjort. Jag älskar julklappar. Och med risk att låta fruktansvärt osvensk så tror jag åtminstone att jag är ganska duktig på julklappar. Så därför tänkte jag dela med mig av mina hemligheter, eller vad man ska kalla dem. Om hur jag lyckas utan att bränna alla mina pengar. För jag har några knep som jag brukar använda. Och det första är ju att man faktiskt bestämmer sig för att sätta en budget. Och då tänker man så här, ja men har man en budget, då är det ju klart att du inte kommer bränna mer pengar. Men, då är ju utmaningen att få så mycket som möjligt för pengarna. Och då menar inte jag så många produkter som möjligt, utan så liksom fina saker som möjligt. För att de senaste åren så har vi alltid haft liksom en budget att förhålla oss till när jag har firat jul med familj och släkt och sånt. Men att då, bara för att man bara ska köpa någonting för 100 kronor behöver inte det betyda att man bara köper det första bästa man ser för 100 kronor. Utan att man faktiskt lägger lite tanke i det. Och för att den här videon inte ska bli 3 år lång så tänkte jag sätta igång. Och mitt absolut första tips det är att tänka på paketeringen. För att även om innehållet är precis samma sak och har precis samma värde så kan hur man presenterar det få det att kännas så mycket lyxigare. Tänk bara på det liksom som de här riktiga high-end butiker som Gucci och sådana, hur de gör. Jo men där får man ju liksom allting inslaget i dustbags och man får en papperspåse som är liksom, det är silkespapper och det är väldigt så här fint presenterat som gör att man kanske är beredd att lägga några extra kronor på produkten trots att inte produkten i sig är värd mer. Därför så väljer jag alltid tema på mina julklappar varje år när det kommer till hur jag presenterar dem. Och i år är mitt tema silverglitter. Så därför har jag här ett exempel. Det här är en glossy box som jag har slagit in, kanske man inte ska säga, klätt in i silvrigt inslagspapper. Så här ser den ut på insidan. Och här står det, be a unicorn in a field of horses. Då får man till och med ett litet budskap på köpet. Nej men det här gör ju att, för det första så blir det ju väldigt mycket lättare att presentera. Mot om det är någonting som kanske är svårt att slå in. Att det bara är liksom ett knöligt papper och det är huller om buller. Och bara genom en sån liten grej som att ha en låda eller att gå med ett enhetlig färgtema. Gör att det känns så mycket lyxigare. Och är det inte så att man vill liksom gå hela vägen och köra på lådor så hittade jag de här på TGR. Det här är ett 2-pack med såna här små boxar som man viker ut så här. Och här kan man ju då lägga i saker. Och sen så hittade jag även en förpackning med rosa glittrigt snöre som det blir jättesnyggt till. Bara såna små saker att lägga några extra kronor på det, för det här är liksom inte, det är inte mer papper som går åt än om jag hade slagit in det med liksom vanligt inslagningspapper. Men att då få en enhetlig bild och att jag får den här i knät gör ju också att det känns, hela min upplevelse är att julklappen är bättre än vad den kanske egentligen är. Det är mitt första tips i alla fall. Mitt andra viktiga tips, det är att vara ute i god tid. Att börja tänka på julklappar veckan innan julafton, de julklapparna som du köper kanske inte är lika genomtänkta som om du hade börjat tänka på julklappar redan i november. Och det gör också att risken att du spenderar mer pengar än vad du egentligen hade tänkt ökar. Du kanske blir stressad och känner så här, ja men jag köper det här nu. Jag skiter i att det kostade 200 kronor mer än vad jag hade tänkt. Det blir bra. För att man har den här stressen. Sen har man ofta så himla mycket annat att tänka på veckan innan jul. Att den här stressen över julklappar är ganska skön att slippa. Därför är jag oftast klar med alla mina julklappar den 1 december. Och som jag sa tidigare så brukar de som jag firar jul med ofta besluta att man endera har en budget, att man till exempel köper till alla men det är max någonting för 100 kronor. Eller att man kör Secret Santa eller att man drar vem det är man köper julklapp till. Och då kanske man köper någonting för 300 kronor. Så att det heller inte blir den här hetsen över att man ska köpa julklappar till alla och det ska vara så himla dyra grejer och ja, allt sånt. Så det också kan vara bra att komma överens. Och även liksom när jag och Tim firar jul tillsammans första gången så sa vi att men vi lägger max 500 kronor.
Och då kan man köpa 4 stycken mindre grejer, eller så köper man en stor sak. Och mitt absolut bästa tips när det kommer till en julklapp som alltid blir uppskattad, det är att kombinera en egen liten presentkorg. Ett exempel har jag stående här. Och under den här videon så har jag länkat en hel del saker. Både rena sidor och till specifika produkter. Och alla länkar som har stjärna in till sig, det betyder att det är en så kallad ad-link. Det är inte ett samarbete på något sätt, men om det är så att du via mig skulle köpa någonting på den sidan, så kan det hända att jag får några kronor i provision. När jag visar upp det här så tänker ju ni direkt att, ja men herregud, ska jag då lägga massa pengar på att köpa en korg? Och det finns ju 2 alternativ. Förra året till exempel så hittade inte jag en liksom perfekt låda eller korg till en av de presenterna jag skulle ge bort. Och då tog jag faktiskt en sån här förvaringslåda i papp och klädde in den i sånt glittrigt papper. Vilket blev jättebra. Så då la jag ju liksom inte massa pengar på en korg. Men är det så att man ska lägga pengar på en korg, så tycker jag också att man ska räkna in det i själva presenten. Och att man då köper en korg som personen man köper till förmodligen kommer använda. Den här korgen, den kommer från Jysk. Och jag gick in och kollade om de fortfarande sålde den. Och tyvärr gör de inte det. Men jag hittade en precis likadan fast lite mindre. Vilket bara är bra, för att en mindre korg kommer bli mer välfylld och se lyxigare ut. Än den här som är liksom, ja, inte välfylld. Den kostade 79 kronor tror jag. Men jag länkar den i beskrivningen. Och jag hittade också fler korgar på H&M och sådär. Men alla ligger länkade i beskrivningen. Sen kan man ju fylla den här korgen med precis vad som helst. Ett alternativ är ju som jag har gjort här, med lite så här skönhetsgrejer. Och någonting som jag tycker brukar bli väldigt uppskattat, det är att ge bort sina egna favoriter. Så jag har länkat lite grejer från exempelvis Campadre. Och jag vet att det är många YouTubers som har gjort samarbete med Campadre tidigare. Det här är inget samarbete med Campadre, men de har ganska mycket grejer från Rituals. Bland annat har jag sett att de säljer den här, som är en cleanser. Och där har de då både billigare pris, men också att man köper 2 stycken till i princip priset av en. Så då kan man passa på att köpa en till sig själv och ge bort den. Eller ge bort 2 stycken i varsin liksom korg. Så det finns länkat nedanför. Och Campadre, det är ju en sida med väldigt mycket rabatterade grejer. En del människor tycker att det liksom inte är okej att köpa saker på rea och ge bort. Men om det ändå är så att du köper dina julklappar en månad före julafton, så kommer det ändå inte gå att byta saker. Så att då köpa saker på rea, det är ju bara en fördel. För att du sparar pengar. Och du kan då ge bort saker till ett egentligt högre värde. Fast du inte spenderar mer pengar än vad budgeten var satt på. Och det är ju också för att det inte ska bli det här med att man köper massa skit. Utan man faktiskt istället köper någonting som man vet att personen skulle uppskatta. Så här är ett exempel på en korg. Och i den här så har jag också lagt 2 stycken handdukar. Så här ser de ut. Det är 2 stycken såna här handdukar. Och de här kommer från Karl Lagerfeld. Men just de här har jag faktiskt köpt på Best Secret. Som är en annan sån här sida som egentligen är ännu bättre än Campadre. Men för att kunna gå in på den sidan så måste man vara medlem. Och man kan inte signa upp själv. Jag vet att till exempel Helene Torsgården gjorde ett samarbete med Best Secret för några veckor sedan. Där säkert jättemånga gick in och blev medlem. Men är det så att du är nyfiken på att gå in och kolla där, så har jag också lagt en länk till där man kan bli medlem. Jag kan ärligt säga att jag har köpt en hel del julklappar därifrån. Och det här är ett jättebra exempel där det är liksom 2 stycken handdukar från Karl Lagerfeld som jag tror landade på typ 110 kronor eller någonting. Vilket ju är perfekt om man har en budget på typ en 100. En annan sak som jag också har köpt från Best Secret, det är det här mobilskalet ifrån Guess. Jag tycker ju att Guess gör väldigt snygga grejer, det är ju verkligen en smaksak. Men det här är ett exempel på ett mobilskal, just det här är till iPhone 7. Eftersom att jag har en iPhone 7. Och jag tror att jag betalade 100 kronor eller någonting för det här skalet. Och det kostade vanligtvis typ 300 spänn. Så det är ju också en möjlighet att kunna köpa dyrare grejer fast till billigare pengar. Tips, tips! Och det här med att köpa presenter till typ pojkvänner och pappor är ju alltid en jättestor utmaning. Och förra året var jag så himla nöjd
med den julklappen som jag gav till min pappa. Då hade jag satt ihop en sån här korg och fyllt den med lakrits. Så det blev en helt överfylld korg med massa goda saker. Och han blev såklart jätteglad. Så det är också en sak, det behöver inte vara skönhetsprodukter eller strumpor eller liksom såna saker. Utan det kan helt enkelt vara mat. Man kan lägga ihop massa alla torrvaror till ett recept och lägga med ett recept. Så har man liksom en specifik budget så kan man vara väldigt kreativ i vad man väljer att fylla den budgeten med. Jag såg också när jag var inne nu innan på Best Secret att de hade en väldigt bra avdelning med Puma. Som ju också vanligtvis är ganska dyra grejer. Fanns det många typ sporttröjor och sånt för typ en hundring. Och är det så att det är någon som man känner väl så att man också vet vad man får storlek på grejer så är det lättare. Det är kanske ingenting jag hade köpt till någon som jag inte vet storleken på. Det som måste vara typ den vanligaste julklappen att ge någonsin är ju strumpor. Jag tror att en gång för några år sedan när vi firade jul, då fick mina kusiners pappa 25 eller 30 par strumpor. Alla hade köpt strumpor till honom. Men å andra sidan så är det också en julklapp som faktiskt alltid kommer användas. Och här är ett exempel på ett giftpack som jag såg från Happy Socks. Som just nu var nedsatt till typ 179 kronor eller något på Campadre. Så det är också ett bra julklappstips. Ett annat julklappstips som jag har som ni som har följt mig ett tag verkligen kommer skratta åt. Men det här har jag gett bort i julklapp till typ alla jag känner. Nästan. Åtminstone alla jag känner som reser väldigt mycket. Och det är packing cubes. Alltså det här är världens bästa grej. Ni som har sett mina packningsvideos, jag har släppt typ 3 stycken såna. Ni har ju sett såna här. Och nu har de äntligen börjat säljas på Rusta. Och det här är en förpackning med 6 stycken såna här kuber. Som kostar 99 kronor. Vilket ju är himla nice. Jag vet inte om ni ser, men det är en lite större, 2 lite mindre. En skopåse, en tvättpåse och en liksom other stuff bag. Och här är då den stora. Så att man får ju ner väldigt mycket grejer i den här. Och har du inte redan packing cubes och reser. Det spelar ingen roll om du reser en gång om året. Du kommer tacka mig. Det är det bästa som någonsin har hänt mig när det kommer till organiserade väskor. Och liksom jag får inte en krona om du köper det här. Men det är verkligen det bästa tipset jag kan ge. Och också någonting som jag vet kommer uppskattas från den som du ger det till. Och nu börjar den här videon närma sig slut. Och kontentan av det jag har pratat om är tänk på hur du paketerar dina julklappar. Du kan i princip åka till Rusta och lägga 100 kronor på lite doftljus och lite sådana saker. Paketera det snyggt och det känns som att du har lagt 1000 spänn på det. Och var ute i god tid. Passa på till exempel nu på fredag när det är Black Friday och många förmodligen har extra bra priser. Även sidor som typ Best Secret och Campadre och sådana sidor som redan är nedsatta. Så kolla in dem. Länkarna ligger i beskrivningen från allt det som jag har pratat om idag. Så lycka till med dina julklappar. Och är det så att din familj inte redan har satt någon sorts budget eller gräns, prata med dem om det. För att det är så himla lätt att det blir den här hetsen över julhandeln. Och det är inte bra för någon. Det är inte bra för folks ekonomi och det är definitivt inte bra för miljön. Att då istället kanske lägga 100 kronor på att köpa en julklapp och då köpa någonting som personen faktiskt kommer vilja ha är så mycket bättre. Så tusen tack för att du har kollat. Jag hoppas att jag kunde hjälpa dig lite i alla fall. Och vill du ha tips om hur man klär in en sån här glossy box eller en annan låda så ligger det en länk i beskrivningen till det också. En video som jag gjorde för typ 3 år sedan där jag klär in en sån här box. Ha en jättefin fortsatt dag. Så ses vi. Hej då!